Tjena, det är Hampus här. Och välkomna till en till Happy With i alla fall. Ja, vi är alla väldigt glada idag för att Happy Wheels tog sig inte bort på den 1 april eller vad det var som det stod. Det stod inte ens så egentligen. Det stod att andra saker skulle tas bort som hade någonting med Happy Wheels att göra. Jag vet inte. Någonting i alla fall. Men det hade i alla fall ingenting med Happy Wheels att göra. Så det är inte borta. Vilket är jätteskönt. Då kan vi fortsätta spela och det är skitkul. Så vi kör. Play igen. Jag är så glad, för nu kör vi en ny del. Loading levels. Okej. Vad ska vi ta från? Vi tar this week. Ni kan nog inte se this week-tabben här för att min lilla sån här är i vägen. Vad heter det? Jag är i vägen. vi sorterar på newest this week, everyone. Så se vad som händer. Kill the Robber. Av Boob Eater. 1, 3, 4, 5. Väldigt fint namn, du måste jag säga faktiskt. Kan ta kanske cykelfrun, tror jag. Hon som har barn. Oj, nej, aj. Au. Aj, aj. Au. Ah. Aj. Ah. Nej. Aj du. Aj, aj, aj. Vi kör han istället. Han kanske funkar bättre här. Oj. Vad är poängen med det här? Vad händer? Vad är poängen? Vad ska jag göra? Testa han här. Men alla har ju den där isen när man startar. Är det meningen eller? Nej, vet ni vad? Vi skiter i den här banan. Den var bara hemsk. Pick any board. Any board. Nu kör vi cykelmannen här. What? Nej! Vilken val så gjorde nästan. Förlåt min son att jag kör över dig nu, men det är en del av träningen. Det är en del av träningen, min lärling. Vad är poängen? Jag kanske skulle ta en annan mer passande karaktär kanske. Den här till exempel. Vad är det som sprängs? Jag bryr mig inte. Jag måste bara upp här. Jag måste upp. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Det var inte meningen att det skulle hända. Vi kanske ska testa den här. Vad händer? Varför sprängs det? Aj! Au! Det här är inte bra. Men shit, jag vill bara ner här. Ah! Det här är omöjligt. Vi testade den här istället. Nej, vad skulle jag säga den här igen? Jag tror ändå att han är bäst. För han glider lättast igenom den där. Mellan den där tror jag. Aj, aj, aj. Aj, aj, aj. Det här är omöjligt. Förlåt om ni tar illa upp att jag... Eller varför skulle ni ta illa upp? Jag menar, förlåt om ni inte gillar att jag... Bara djup på banorna, men den där gick inte att klara. Det får ni nästan hålla med mig om. Blender. Do not move or it will break instantly. Hello everybody. Okej. Okay. Kul. Don't move level alltså. Det låter kul. Nu kör vi. Okej. Okay. Vad ska hända nu? Vänta. Man kanske ska ha den här killen. Så att den funkar med en blender. Ah, nu fattar jag. Det kunde nästan ha stått, tycker jag. Eller det kunde de ha gjort så att man automatiskt blev den här gubben. Ganska coolt ändå, tycker jag. Ja, det var väl allt. Jag tror inte det var mer med den banan. Sword throw. Ja, Beats logo 1. Okej, vi kör nog den här killen idag, tror jag. Au, aj, aj, aj. Det var nog inte så bra början med han. Förlåt du. Det här, det kanske är bättre. Ah, kom igen. Kom igen. Grab the swords. Can you feel the swords in your throat? Hör jag på att säga. Där. 3 svärd för 3 nissar. Kunde inte sagt det bättre själv, va? Åh, förlåt tomten. Jag lär nog inte få några julklappar i år om jag dödar dig nu. Måste bara flytta på alla svärd som är i vägen först innan jag kan kasta 1 svärd åt gången. Där, nu ska vi se. Aj, jag lever inte längre. Varför är det så många svärd för? Jag kan inte kasta så många på en gång. Snälla. Ja, det är alldeles många. Shit, shit. Åh, nej, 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 nej. Nej, trilla inte på mig, tack. Då blir jag inte så glad. Där, ankebari. Så, nu kan vi börja kasta lite mer normalt, tror jag. Så, nu ska vi se. Hej. Där, åh. Åh, vilken perfekt nästan. Tomtefar trillar. Det är så också han.
Okej, vi tar de här två nu då. Om jag kan träffa dem. Nej, det ville sig inte du. Varför? Jag bara står här i den lilla gropen här. Det är inte någon typ av fasthållningsmekanism här, så jag kan inte... jag dör ju om jag skulle luta mig bakåt. Här var ont det skulle gjort. Kom igen, ta bara svärden. Det är inte så svårt. Det är bara att luta sig tillbakåt. Luta sig tillbaka! Nej. Det här var en av de mest ostabila sofrabana jag någonsin spelat. Och du är... Det blir bra om du sitter där. Willyrex level demo. Giller Terminator. Nej, Temator. Vip under Roke Ugze. Rogress. Ark. Ark and Rogress. Ark and Rogress. Oh shit! Spjut tillbaka det första som händer. Vad kul. Man kanske skulle ta tag i den där. Jag vet inte. Kan testa det. Ja, så nu så. Haha. Nej. Åh nej. Nej, händerna håller fortfarande i mig. Ja, men... Vad händer? Det här ser inte rätt ut. Inte någonstans. Ska jag ta tag i den här? Är förmodligen tanken då. Så. Aj, aj, aj. Au. Aj, nu försvann handen som var i bakgrunden på mig. Kan vi få ett repris på det där eller? Tjena, tjena. Herregud. Ja. Men du, kan du släppa taget? Let it go, let it go. Kanske inte på det sättet då, men... Bra försök, hörru. Shit. Nej, han hänger fortfarande, han hänger kvar mig. Varför måste han följa med så fort det är någonting? Det fattar inte jag. Nu försvann han, tack så mycket. Aj, jag kan inte komma igenom här alltså. Kanske bara ska byta band här. Så, perfekt. Nu så. Fel! Au! Vad händer med mitt ben? Aj! Benet lever fortfarande! Vad händer? Aj, jag orkar inte mer nu. Nog med den banan. Harpoon Run Pro. Jack Schneider. Kan testa att vara cykelkillen här. Good, god awful, pitfall, terrible, okay, awesome. Aj. Nu har du mycket förljud i dig, min unge man. Au. Oj. Hjärtat kom i mål i alla fall. Det är bra det. Nu kör vi så här. Jag vet att det är fusk men. Ja. Aj. What? Aj. Vad äckligt. Vad hemskt. Santa. Bring the children your presents. Inte dina då, men barnens presenter. Tänk på barnen. Oj. Aj. Jag vann. Hur i hela världen kunde jag vinna denna bana? Det undrar jag faktiskt. Passa B Super av Dreaded 22. Please, if you get the chance, please check out Dreaded on YouTube. Det kan du glömma. Okej, vi kör in det ner hos här. Please, ja du har redan läst det tror jag. I någon beskrivning av slag, inte vet jag. Okej, vilken rolig bana. Man får ju verkligen lust att kolla in den YouTube-kanalen när man spelat den banan. Kill your twin. Nej men gud vad hemskt. Med starring gräsklippar killen.
har jag en tvilling? Det trodde inte jag förrän idag när jag läste beskrivningen på denna bana. Då lystes hela mitt liv upp. Oh, aj, aj, aj. Förlåt, fin tvilling. Du, om du bara kommer hit ska jag nog... Oh, okej, nu har du inte ont längre. Aj. Aj, aj, aj. Okej. Det var nog inget mer med det. Rope Swing by Willyrex. Men jag har redan spelat den här ju. Jag har redan spelat den. Eller? Eller? Nej, det var inte alls det. Okej, nu kör vi. Okej. Aj, aj, aj. Missade första försöket. Det är bra. Det är bra. Oh. Så. Så, nu ser det bättre ut. Oh. Okej, du tar dig upp där. Ta dig upp. Åh, oh, shit, det här är inte bra. Aj, aj. Inte aj, men nästan. Så. Så, det var bättre. Men du, ja. Oh. Tror den har fastnat, men det hade den inte. Oh. Au. Au. Ah. Hur kunde han... Hur kunde det bli så? Ha, men inte samma igen. Ja, nu gick det lite enklare här. Så. Haha. Nej. Lyckas man med det ena så failar man med det andra. Det sa alltid min farmor när jag var liten. Ah, jag lever. Hur kan jag leva? Det här händer inte. Det här händer inte. Oh, så. Oh, oj, oj, oj. Inte igen. Jag är väldigt bra på att hamna här. Det har jag gjort 3 gånger nu, typ. Men snälla, ta dig upp. Snälla, det här är ingen bra tid att hänga där. Så, bra. Nu ska vi se, nu kanske det går bättre här med. Ah, nej, nej, nej. Det gjorde det inte. Det gjorde det... Vad gör jag? Det här är sista försöket. Sen kommer inte jag... Nu är det här det sista försöket, känner jag. Nu känner jag hur sista försökskraften sprider sig genom kroppen. Precis som giftet i Karl den tredjes, Gustav den tredjes gift sprider sig i kroppen, menar jag. När han återstannade ät soppan. Jag vet inte riktigt om det var Gustav den tredje. Jag tror det var det. Jag är inte säker. Men du... Vad har du emot mig? Va? Tänkte väl det. Okej. Okay. Det här är sista försöket. Nu känner jag ju kraften av sista försöket sprids genom kroppen. Precis som du gjorde förut. Nej du, nu är sista försöket. Det känner jag nästan. Ja! Oh. Yeah. Sådär. Åh, oh, sådär. Så, så. Perfekt, perfekt. Oj, oj, oj. Nej, jag var så nära på att ta den där. Jag var så nära. Aj, aj, aj. Lite för långt kanske. Aha! Det här är svårt alltså. Det är skitsvårt det här. Men svingar dig normalt? Nu! Så. Där. Mycket bättre är du. Mycket bättre. Faktiskt väldigt mycket bättre nu. Aj, aj, aj. Ah, så. Nej! Hur kunde jag inte ta den? Fail efter fail. Nu känner jag att nu ska jag nog klara detta. Nu så. Sådär. Och så åker vi ner här. Ha. Ha. Nej. Nej, nej, nej. Nej. Nu klarar jag inte ens första. Ja, ah, tack. Så. Och andra. Perfekt. Aj, aj, aj. För långt. Alldeles för långt. Åh, alldeles för långt. Alldeles. Åh, nej, inte där igen. Det är ganska coolt att jag lyckas hamna här ändå. Så, nu ska, nu så tar du dig upp här. Aj, aj, aj. Nu är det bara värre. Alltså, jag fattar inte. Den här banan är precis på gränsen till att den är omöjlig. Men den går. Aha, så. Så. Den är nog inte så svår egentligen, bara jag som inbillar mig. Aha, så. Perfekt. Och så tar vi den. Och så där. Aj, aj, aj. Jag blir med man bara så glad. Av ingen anledning alls. Fast den här gången klarade jag faktiskt den här banan. Vilket var ganska... Ganska bra gjort. Get the penny. Minecraft. Craft.
av Ridiculous Nuts. Ja, det kan man säga. Vi tar Indiana Jones. Jag känner att jag är på Indiana Jones humör nu. Get the penny. Shit alltså. Hur gör jag det då? Get the pennies. Get the pences. Jag vet inte. Jag kan inte engelska. Kanske heter get the penny om det är plural. Jag har ingen aning. Så glider vi ner lite här. Så. Lite till kanske. Åh. Åh. Ska vi bara svinga ner oss här kanske. Så. Perfekt. Och så tar vi den där. Du, det är inte så svårt. Så. Så ska det se ut. Bra gjort. Bra gjort. Aj. Nu gick armen sönder. Hur kan armen gå sönder? Det vet jag inte. Men du, en sak vet jag. Bra gjort, Hampus. Väldigt bra gjort. Kunde inte gjort det bättre själv. Kan jag testa andra hållet nu? Nej, det gör vi inte alls. Oho, vilken fisk jag var. En gång i tiden. Så. Perfekt. Så. Allting är färdigt för en perfekt. En perfekt. Oj, skattjakt. Så. Ha, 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 ha. Åh, nej, nej. Nej, nej, nej. Aj, aj, aj. Jag lever. Men jag behöver inte ta pengarna egentligen. Jag behöver bara ta mig till det målet där nere. Se om jag kan göra det. Åh, shit. Åh, shit. Åh, nej, nej, nej. Jag vann! Hur kunde jag vinna det? Herregud. Harlem Shake av Sladjevde. Vad stod det här? Jag måste läsa vad det stod här. Hold space for 3 seconds. Okej. Okay. Nu håller vi space. Nej. What? Aha, vänta. Nu fattar jag. Kan vi få lite musik till, tack. Okej, nu räcker det. What? Vad hände med händerna? Nej, okej, det är bra så. Tack, men nej tack. 99% impossible. Impossible av jeepkummer. Nej, usch. Try it at my first one. Och jag trodde att jag var dålig på engelska skulle jag säga, men jag felade upp meningen så totalt så det lät inte ens som svenska längre. Aj aj aj. Hur kunde inte jag dö mer? Där kan man undra. Aj aj aj. Nu dog jag mer, minst sagt. Jag måste överleva denna för att vinna banan. Det är så sen som jag hittar det. Han bor sig. Oj, oj, oj. Shit. Jag vann. Alltså, jag fattar inte hur jag kan vinna banorna. För jag dör hela tiden. Innan jag vinner. Sword throw. Fuck. Super Death Knight. Nu kör vi. Det här kan inte vara så svårt. Det är bara... Bra gjort, hörde. Sådär. Aj. Testa igen. Nej. Vad är det med benen? What? Så ska inte ett normalt växta ben se ut. Två på en gång. Så himla snyggt det var. Så snyggt. Så skulle jag inte göra. Jag vill bara få de där sista där. Nej, så nära det var. Nej, så nära det var. Oj, oj, oj. Oho. Oj, oj, oj. Oh. Och så trillar de inte ner. Skämtar du? Jag är så nära hela tiden, men ändå inte. Jag orkar inte med så, tror jag nu. Det är min orsak här. Paluten av Benjamin Sharp-maskin. Det här får bli sista vi kör nu. Förlåt mitt barn att jag slaktade dig. Han inte. Nu, förlåt mitt barn att jag slaktade dig. Okej, det får räcka så. Och nu kör vi. Åh, lag, som in i helvete, lag. Vad händer? Jag orkar inte spela mig nu, överhuvudtaget. Tack för att ni har tittat. Glöm inte att gilla videon, skriv en kommentar.
Och delar vi Dion. Så syns vi i nästa gång jag kör. Jag får akta med att säga vi syns i nästa del. För det är inte dela längre. Nu är det liksom episoder. Snarare. Så vi syns i nästa episod.